I den här uppgiften så har jag då en funktion som ser ut så här. 5-A, minus a sinus 2x. Och jag vet att det största värdet är 8. Och jag ska bestämma värdet på A. Det jag vet det är att sinus här... Sinus kan variera från minus 1 till plus 1. Så om jag tittar på att värdet här ska vara 8 så kan ju det här sinusuttrycket maximalt vara 1. Så om jag tittar på 5 minus A multiplicerat med 1. Jag får då två fall jag kan skriva det. Tå fall. Och Det första fallet det är sinus 2x är lika med plus 1. Så Då får jag att 8, då, det maximala värdet, ska vara lika med 5 minus a multiplicerat med 1. Och Det här då medför det att a måste vara lika med minus 3. Minus 3. Därför att 5 minus minus 3 är 8. Och Det andra fallet det är när sinus 2x är lika med minus 1. Då kommer jag att få att 8 är det samma som 5 minus a multiplicerat med minus 1. Det här är det samma som 8 är lika med 5 plus a. Sådär. Och Då måste A ett vara 3. Så svar. Två möjligheter. Antingen är X är lika med 3 eller så är X lika med minus 3.